Röd kol kan användas för att få ut färger från vattnet. När man häller kokande vatten på rödkål så får man en blå färg. Håll du den hela tiden? Så jag kan hålla den då. Jag ska bara blanda runt här. Sen får ni se. Och sen häller vi upp det i alla de här fyra glasen. Och det är kokande vatten, så nu blandar vi det här med kallt vatten. Det som måste kunna se det bättre. Så nu har vi fått en blåbärssaft. Men det smakar inte gott, tror jag. Det blir olika färger beroende på om det är basiskt eller surt. Ättiksprit är surt. Nu har vi smultronsaft. Vad har ni den? Vad är det i den förpackningen? Det här är kaustiksoda. Det är gott. Och det är basiskt. Jag behöver inte alls mycket. Nu har vi krusbärssaft. Men om man häller i mycket kaustiksoda så får man en gul färg. Men inte för mycket. Då blir den ostabil.
Nu har vi en grön färg, men det ska bli gult. Som sagt, det är väldigt svårt att få den gula färgen. Vi får inte riktigt någon bra gul färg. Häll i mycket bara från flaskan så får du se. Det kan gå. Mer, bara häv i. Det börjar ryka så kan vi sluta. Nu fick vi nästan en gul färg. Grön gul.